han ska ju alltihopa. De där kameran, fattar aldrig det, va? Nej, du gick på alltihopa, eller? Men du var bra, Egil. Fruktansvärt bra. Vilket allvar! Jag tror aldrig vi har haft någon som har fått inlöjning så stenhårt som du gjorde. Men nu kommer det till Egil. Sveriges roligaste program, Laga näsan. 3 miljoner tittare varje gång. Vad de ska garva! När du fick tårtan i nyllet. Nu ska du och jag bara prata lite om hur det känns att bli dragen vid näsan på det där sättet. Sen kommer du till studion på lördag och sitter med när inslaget går. Ursäkta, men jag måste arbeta. Jag ska måla det här räcket. Nej, du behöver inte göra. Det har vi köpt loss. Det kommer en annan gubbe och gör det. Köpt loss? Ja, det här är tv-egel. En annan gubbe gör ditt jobb. Du ska vara med tv istället. Asså? Ja, i Laga näsan med mig, Hacke Hägel. Asså? Ja, du får 20 000. Du behöver inte måla ett räcke på en månad. Asså? Skriv på det här pappret bara så är allt klart. Asså? Ja, vi måste ju ha ditt tillstånd för att få visa inslaget. Asså? Ja, vad säger du? Om du lovar mig att aldrig mer ta mitt jobb ifrån mig, så lovar jag att inte ta ditt. Tills endast en spelare återstår. Monopol. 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 Ett exempel på monopol var vårt statliga tv-monopol, som vi var så förbannade på. Så vi bytte till en tv som var så kallat fri och marknadsanpassad, men som strax hux flux blivit ett nytt monopol. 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 En särägen sång. Ja, det är svårt att skriva sånger. Svårt att hitta uppslag. Så jag tar hjälp av en uppslagsbok. Då blir det i alla fall alltid intelligenta texter. Men tråkiga. Har du ingen humor? Humor? Jo, för fan, det har väl. Du var lärare, eller hur var det? Förut, ja. På mellanstadiet. Men det var ju helt meningslöst. Varenda ungjävel nu för tiden ska ju bli artist. Så jag tänkte, då blir väl jag det också. Du är intresserad mig av ett enda skäl, Clary. Var det Blomstedt? Clary Blomstedt, ja. Sune Finåker. Angenämt. Tack. Det här är Glenn Sivertsson, min närmaste man. Ja, jag vet. Ett enda skäl, sa du. Ja, just det. Och det är inte min sång.
Nej, inte alls. Förklara för en engel. Jo, det är så att vi har ett litet problem med medelålders intellektuella kvinnor. Jaha. De bryr sig inte om oss. Bryr de sig inte om er? De tittar inte på oss, menar jag, alltså, i den utsträckning vi skulle önska. Tittar de inte på er? De tittar inte på mina tv-kanaler, menar han. Du får ju förklara så man fattar. Herregud. Jag äger alltså 12 tv-kanaler med 1,2 miljoner tittare på varje kanal i snitt. Det blir 14,4 miljoner tittare det. Det är bra gjort. I ett land med drygt 8 miljoner invånare. Ja visst, det är inte klokt. Det är en ökning med 80%. Men medelålders intellektuella kvinnor tittar inte. Det är det han menar. Nu kan du fortsätta, Glenn. Det är detta vi vill att du ska ändra på. Ska jag? Hur då? Du får ett eget tv-program helt enkelt. Skräddarsytt för medelålders intellektuella kvinnor. Fino, fino, feminino. Ett lättdjupt kvinnoprogram där du gästas av en massa aktuella lättdjupingar. Med anknytning till samtida kvinnofrågor. Mm, där sitter ni och pladdar om gubbskräck och ålbråk 5 dagar i veckan. Och jag får monopol på tv-tittandet i hela landet. Vad säger du? Ingenting helst. Vi ser ett stort programledarämne i dig. Intellektuell bakgrund, nystart mitt i livet. Med tonvikt på yta och glätthet. Lite smådjup men ändå ytlig. Ja, du är en lättdjuping helt enkelt. Får jag sjunga? Helst inte. Men prata gärna om din sångkarriär, det gillar folk. Fundera på saken. Vi måste gå nu. Jag kanske ska köpa Expressen. Ja, yes, du kan få min. Jag har redan läst den. Jag tänkte köpa